Välkomna till kvällsvideo. Oj, nu är det sent. Nej, det är inte. Vi stänger snart, men Rebecka väljer att vara kvar och filma när jag gör bilen. Detta är en Volvo V70. Årsmodell 06 någonstans. 05 var det. Ja, 05. Vi ska byta krängningshämmare fram på den. För de ligger och vibrerar och slår lite sådär konstigt. I backen när man kör i små ojämnheter. Inte stora utan små. Vi säger ett brunnslock eller någonting och så kan det smattra till bilen sådär lite metalliskt. Då ska ni byta dem. Vi byter även skivor bak och bromsbelägg bak för de är ojämna. Vet inte om det kanske behövs eller inte, men vi byter i alla fall och så får vi säkert bra handbroms och allting efter det. Följ med på den videon, gå ut och titta på den. Den är intressant, tror jag. Vi vet inte, jag har inte börjat med den än så jag hoppas det blir en bra film i alla fall. Det är ingen shorts det här. Det är ingen shorts. Nej. Ja men säg det då. Nej, det här är vanlig film. Fan vad du är rolig. Vad gjorde Så väntar du bara. Jag trodde du sa spela in en shorts. Det gjorde du för bort med dig. 1,5 minut sen så spelade du in en shorts om gårdag eller fredagens film. Förlåt. Alltså nu, jag ska ta och varva ner lite. Vi ska byta krängningshämmare på den här Volvo 06 och bromsskivor bak och klossar. Får vi se hur länge Rebecka orkar med. Hon kanske bryter dem en liten stund där. Eller bryter ihop kanske. Du, har du märkt någonting på mig idag? Nu? Vad är det du ska säga för fiffigt? Har du märkt någonting på mig? Nej, du är skäggig. Ja, ingenting annat? Nej. Inte någonting? Jo då. Vadå? Du har såna här läckra handskar på sig. Det är för fan första gången jag använder det. Jag vet det, jag såg det Jag har aldrig använt det förr. Nej. Så jag tänkte jag ska prova det en gång. Jag gillar ju mer och alltså jag gillar att det känns ändå bra. Men då tycker jag det är rätt roligt för att det här blir ju inte så jävla grisig av. Men det här blir ju gris av. Men dina vad heter det, gräsklippare och sånt du håller på med. Jo, men man får inte den känslan. Förstår du vad jag menar? Jag vet, men dina händer tål inte så mycket med medel sen. Vi blåser av de här. Så vi tar en sida i taget. Eller så gör vi så här för att inte filmen ska bli för lång. Att vi kör en sida krängningshämmare, då vet ni hur man gör. Och så kör vi en sida bromsar bak. Tycker jag låter så stänger vi av skiten sen och så kör jag resten själv sen. Eller? Som en fantastisk idé. Så. De här är glapp i. Jag hör det när jag kör. Hur märker man det? Jo, man kan märka det om man drar lite i dem. Hör du? Klicka lite i dem, va? Bromsbeläggen är halvslut. De skulle vi egentligen bytt, vet du. Så hur får man av de här lättast nu då? Vad tror du? Nej, jag ger mig inte in på det här. Nej. Men det enda jag gör med mina bilar det är att fylla i olja och bensin eller diesel. Ja, men jag vet. Du är så jävla lat. Du gör ju inget annat. Resten får du göra. Du kan inte ens kolla olja i det. Det handlar inte om lathet. Nej. Man är nervös också och börjar hosta. Nej, men ni får tänka på det nu. Att det är länge sedan jag meckade bil. Alltså, men det sitter ju kvar, självklart. Jag vet precis. Jag kan riva ner allting blir stormstilla här, va. Men jag känner mig lite obekväm ändå. Det tror jag inte. Nej. Jag väljer ju inte att stå och skruva av dem här nu. För det kommer bli ett helvete att få av dem här, va. Jag väljer att skära av dem. Så pausa lite, ska jag hämta vinkelslipen här. Ja. Vi kan ju kolla här. De här om alla kanske inte har en vinkelslip heller. Då får ni, tigersåg funkar också bra med sågblad, metall då, va. Men om jag ska försöka ta de här. Jag menar, ni kanske inte ens har. Jag har lagt hörselskydden här. Jag tror du har tagit på dig dem. Nej. Ja, var la jag dem där? Satte du på hans batteri på laddning? Ja. Jag kommer. Ja, jag bara ville säga att det kan vara ett helsike att byta dem, va. Utan du vet. Aj, vad tajt alla sitter. Och så säger vi så har ni ingen mutterdragare heller. Då kanske det är lugnt att lämna in det då, va. Men du vet, stå här med handverktyg och polygriper och är det jag som har stort huvud? Eftersom det är så ja, du har rätt stort huvud, ja. Ballonghuvud. Ja. Så jävla ont. Ja, gör det du ska där nu.
tror jag flyttar på mig lite. Jag väljer att skära av den. Fast jag kommer göra så här att jag kommer skära av den. Ska jag se här. Antingen skära av den så nu. Ja, vänta. 2 gånger. En gång så och en gång så knacka bort muttern. För jag kommer inte åt att skära av den riktigt där. Jag kommer göra sönder fjäderbenet där va. Den kan jag skära av rätt av. Vi börjar med den nere där. Då flyttar jag. Var ska jag stå? Du kan stå var du vill. Ja, fast jag vill inte stå där. Jag står här. Jag har väldigt respekt för det här med... Hoppas inte den pajar nu. Jag tycker det här är väldigt läskigt faktiskt. Du skulle slängt det där och räddat den. Är du inte klok eller? Nu är den borta där. Och försökte köra ganska långt in där så... Man knackar ut den där bara va. Det går inte. Får vi slippa ner den lite där. Ta inte då, det brinner. Jag ser ju inget heller inte. Ja, den får vi slippa ner med där. Jag drar en rits till där. Det skvätter på mig. Ha? Det skvätter på mig. Åh! Skvätter det på dig? Ja, men jag tänker du som håller uppe munnen. Den har ingen roll. Kolla här nu. Så. Muttern borta. Jag tyckte det här var lite väl avancerat för att ta ner det här. Tycker du det? Ja, Tog ju 2 minuter. Inte ens det. jag tycker ändå det. Den är lite jobbigare där. Man kan vara lite oförsiktig och bara ta vinkelkapen och kappa här va. Men då kapar du ju sönder fjäderbenet där. Man kommer inte åt riktigt där. Hänger du med? Den slangen vill jag inte ha det heller. Kan man göra så här. Det är ett väldigt bra sätt. Så bara låta den hänga så. Men jag tror jag kapar den lite så är 2 halvor och så slår jag väck halvorna bara. Kolla om det funkar. Vänta, jag ska... Jag ser ju inte. Och första halvan. Ser du? Ja. Drar vi en halva till där. Och då vill jag vrida den lite grann där. Undrar du varför jag inte gör det här?
Så. Hur ska det klara sig där? Vad tror du, Becka? Jag har ingen aning. Jag litar på dig. Litar på mig verkligen? Ja. Ja. Man tar väck den först där. Så blir vi av med den. Och så tar vi den i botten där. Så. Då har vi ju delat på den där, eller? Och vad gör man sen då? Sen är det bara att dra ut staget. Slänger staget. På med det nya. Så tycker jag det är lite idiotiskt. Vissa bilar har det, vissa inte. Varför gör man den rund om man behöver hålla i den? Jag vet att det finns specialverktyg. Jag hade det på verkstad. Men då ska man in med polygrit där och kanske göra sönder gummit. Varför kunde de inte gjort 2 halvor där som man kunde in med nyckel där? Eller? Fan Volvo, det är ett likt er. Eller? Men nu finns det ju en insex i här. Som... vad heter det? Nu får jag bara tänka lite grann här. Jag har varit med för länge här, vet du. Okej, det visste faktiskt inte jag. Men den grova ska vara uppåt och den tunna neråt. Det var en liten gänga där och så lite grövre där. Det visste faktiskt inte jag. Det är mycket som har hänt under min tid också, vet du, eller hur? Så har vi den här där nere. Ja. Ja, jag står dåligt. Får höja upp den. Allvarligt. Känns som att ryggen ska gå, vet du. Det är en. Tar man ner den lite så man får in den där. Jaha. Så. Då var det 19 på övre och 17 på undre då. Förmodligen, va? Ser du dig själv nu eller? Ja. Ser du dig själv nu eller? Nu är den fast där. Så var 17 där nere. Och nu håller maskinen där. Så är 17 där nere. Herregud vad tung den var. Nu har du snöat in dig här så du inte... Så vi. Ja, man är ju inte 20 längre va? Nej. Eller? Tacka fan för det. Ja. Tacka fan för det. Ja. Det är ganska goda åldrar vi är i. Ja. Faktiskt. Bästa ålder. Ja. Så. Då var det klart. Det här var ju ingenting vi fick på besiktningen utan jag hörde det med en gång när vi köpte den att det är dörrarna där va? När du ändå är nere i det. Ja. Sen tycker jag det är kul att pilla med bilarna lite så. Alltså, det är därför min inte är klar än. Jo, men jag hittar ju inte felet på den. Förrän nu. Fast det var ju inte bara ABSen. Det var det ju. Det är ju det Du som fick var... väl nya Jo. KF. Och det tycker jag är så fuskigt. Varför säger de inte det från början? Det har ju inte hänt någonting liksom på 2 veckor. Nej. Olika besiktningsman. Människor. Ja, men att man egentligen, nu är det ju Jakob på de som åker in med det. Men man ska faktiskt också frågasätta grejer tycker jag. Inte bara Människor. ta det. Människor som besiktar, vet du. Jag brukar alltid ta... Ganska ungt folk om jag får be. Jag brukar alltid ta kopparpasta på. Det gör gött, vet du. Du vet, de kommer direkt från fordonslinjen. Och...
Ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Och så har du liksom Ove som har varit bilmekaniker. Okej, ADHD:n. Hänga ner det lite. Ha? Bara sänk tempot lite. Jag blir stressad. Jo, men jag har inte lust att men vara... du springer mellan. Jo, men jag har inte lust att vara hela kvällen. Nej, inte jag heller. Vad fan, ska jag skruva saktare eller vad ska jag göra? Nej, men hinna andas. Ja, men det är så här jag jobbar, Rebecka. Ja, det kanske är. Därför du har högt blodtryck också. Vänd dig. Nej, men du har faktiskt högt blodtryck. Har vi ju sett Ja, det har de jag. sista dagarna här. Trots blodtrycksmedicin. Jag håller på att försöka få kroppen att vänja sig vid detta tempo till tiden och då sjunker blodtrycket. Ja, jo visst. Jag är inte läkare, men jag kan till och med inte stämma. Jag tänkte du innan jag börjar. Så jag är lite skeptisk med Biltema-grejerna. Så det verkligen passar grejerna då, va? Men du sa ju alldeles nyss att de gjorde det. Hur ska du ha det? Jag vet ju inte om grejerna passar. Jag såg bara kvaliteten har ju blivit bättre. Där är klossarna bak. De ser mindre ut. De ser ut att stämma. Vi ser skivorna. Så måttet stämmer det. Det stämmer. Det är bra ut. Ja. Trodde jag aldrig jag skulle bara hamna på Biltema. Fast när det är såna här bilar tänker jag, varför ska man... Ja. Det är skillnad om du har en helt ny bil. Då kanske jag inte hade gått och gjort det med till såna här bilar. Ja. Å andra sidan, nya bilar kan du inte göra något själv. Men för allt ska vara data. Ja. Ska vi se om minnet hänger kvar, Rebecka, då? Men det är kanske för att män som växer upp nu, de vet inte vad mekar. Nej. Kanske därför. Ska vi se om minnet hänger kvar? Det tror jag det. Volvo är ju alltid Volvo, va? Jag brukar alltid ta väck de här. Nu får alla ha sina egna åsikter. Nej, jag låter dem sitta kvar. Nej, jag byter dem. Jag tar väck dem. Gräsklipparmannen gör så här. Ja, jag gör så. Jag för mig bakom här sitter det storlek 7. Kan det stämma? 7 är lite... det är lite udda storlek. Så det är inte alla som har en 7 hemma. Den går ju på 6, 8, 10, 12 och så vidare. 7, det är lite i bilbranschen där, va. Men jag har en 7. I och med att jag håller på med bilar ibland då, va. Men finns inte den med i paketet? Nej. Vad menar du? I biltemapaketet? Nej, jag orkar inte. Jag vet att jag säger fel nu. Du menar varje gång man köper en bromsskruva får man med en hustillsats? Klipp. Jag säger det att idén var inte så jävla dum. Jag är trött. Ja. Den här är också... Varför är det på denna med? Ha? Det är på den andra Volvo med. Det är vita där nere. Vänta lite. Lampan. Vad sa du att? Vänster bak är också sönder där. Ja. Ja, det är jag. Ja, men de har kostat så jävla mycket. Jag väljer att ta dem med maskin underifrån. Med vinkel. Vad för mig. Annars kan man stå och joxa med en spärrnyckel och sådär. Det funkar också då, va. Men jag gör det som är lite snabbare. Du pratar grekiska nu eftersom jag aldrig är med på de här grejerna. Nej, men jag bara säger det. Att jag...
För mig är det, Ja, men jag fattar. är det lättast att göra så här. Kan du hålla den? Nej. Fan. Det här är glidpinnar som sitter så här i åket. Och när du bromsar och klossarna slits och så flyttar hela åket sig i här. Så det är väldigt viktigt att de här sitter löst. De här ska fettas in med kopparpasta. Eller med silverfett eller någonting. Så de måste göra det för. Skulle det bli att de fastnar och ni åker på bilprovningar får ni ogärna bromsar. Så är det. Då ska vi ta väck det här då. Bromsåket. Och det hänger man ju inte rätt ner nu. Man kan hänga det så här. Lite vårdslöst. Jag brukar alltid hänga det där. Så slipper det dra i kablar och ja, du vet grejer. Den nu trycker in i kolven. Och den går utanför här. Och här är det också väldigt viktigt nu att det går lätt här. Så på med kopparpasta här också. Inte på bromsskivan. Utan för att undvika det så tar ni lite här, bara så här va. Vi ska gå igenom det alldeles strax där. Så. Vissa skivor behöver man inte ta väck bygeln. Då kan man ta bromsskivan ändå. Men jag tror inte det går på de här. Vad tror du, Becka? Ja. Jag är nästan säker på att det inte går. Men vissa modeller säger jag nu. Vissa. Och det behöver inte vara den här modellen va? För då slipper man ta så här bygeln där. Oavsett om det visar så hade jag inte varit den personen som hade vågat göra det här för att... Jo. Nej, ja. Vadå? Jag hade varit så jävla rädd att jag inte gjorde rätt och så åker jag ut i trafiken och så... Nu är den då skivan där va? Funkar inte skiten. Vi måste ta väck bygeln på den. Jag var ju helt hundra på det. Det är samma, du vet när någon byter däck på våra bilar. Ja. Så vill jag alltid att du drar dem efter för jag litar inte på någon annan än dig. Nej. Oavsett vem det är. Så kan du inte tänka. Jo, men det vet jag att jag gör. Ja. Jag får ju panik när någon annan ger sig på våra bilar. Ja. Vi ska se vad det är för storlek det är då. Det kan vara 14 där och 5 va? Här är bra att ha en förlängare för de kan sitta ganska hårt de bultarna. Så 14 lednyckel det är inget jag rekommenderar för att det är fan inte 14. Är det 13 där? Jag behöver sitta ner nu snart tror jag. Jag får hämta en stol. Och jag får somna. Gud. Men vi tar den med maskin också då gör vi. Då går tiden lite snabbare. Första parkett. Ja. Jag sa första parkett så. Vad gött. Ett gott råd. Ta kopparpasta på dem med. Så slipper ni få problem nästa gång då va? Eller hur? Fan vad dum jag är. Ja. Jag tror att du köpte backar. Men jag vet någonstans så sa han att han hade bytt handbromsbackar. Och de ser nästan nya ut. Jättebra. Jag hade en bromsfil.
Som jag alltid höll på med de här. Som raspade ännu mer än en fil då va. Men den är borta. Så de ytorna ni ska göra rent. Det är här. Och där uppe. Där nere och där uppe och den klacken där. Att det är rent. Och där då va. Så. Ni kan ju kontrollera med de nya klossarna. Att de löper ganska lätt där. Sen får de inte vara för mycket. Ni får inte slipa ner med någonting med maskin. För då ligger det och då... Vi säger om ni tar maskin och slipar detta och det blir mindre. Då ligger det och... Då ligger de och slår där i. Det är ju jävligt irriterande ljud va. Men kan man ju se då att det blir ganska bra va? Eller? Perfekt. Ja. Har du hört sådana här bilar när de bromsar och det gnisslar? Så här. Då ligger den och sliter. Så man skäms ihjäl. Då ligger det och ger friktion här vid kolven här. Därför har de satt på sådana belägg. Det fanns ju inte förr vet du. Nej. Fick man alltid ta kopparpasta där. Men jag gör det ändå. För att vara på den säkra sidan där då va. Hänger du med? Japp. Du får komma med här Rebecka. Gör vi så att vi tar bygeln först. Nej, jag kan inte ha dem i handskarna. Jag är ledsen. Jag gjorde ett försök. Alltså blir så... dem i 20 minuter. Ja. Kolla vad svettiga. Ja, jag vet. Det går inte vet du. Det är nackdelen med handskar. Skulle varit en fläkt i dem eller... Jag tänker eller... vårdpersonal och styckare och sånt. Det måste ju jätte... Ja, man blir jävligt sölig där ju. Det går inte. Jag måste få skita ner mig. Så är det bara va. Det kan du göra, men du kan ju göra när du gör med medlet. Så kan du väl använda handskar. Ja. Vi behöver inte gå och hålla på och gå. Vi ställer den jävla burken här någonstans. Rädd om dina händer. Ja, jag vet. Vi ställer den här så. Ja, det vet jag då. Börjar vi med den här. Ingen Jakobfett nu. Räcker med lite så här. Så här. Jag sjunger lite så där. Bara lite grann. Vet du vad några mängder? Det är därför en sån kopparpasta den håller ju länge som är flera år vet du. Ja. Men den torkar inte in eller? Nej. Det är fett i det. Sen finns det silverfett också. Det tycker jag nästan är lite bättre. Så då har vi fettat in den då va. Då har vi ju något som heter Breaklin som du vet. Som luktar narkos. Ja, det gör ju rent händer och allting. Ja. Vet, det är ju egentligen framtaget för att ta väck fetthinnan på bromsskivorna. Och det tar du på dina händer? Ja. Så när de är här, för att inte de ska rosta och så, då sprutar de på ett tunt lager fett på dem. Från fabriken. Och så kan de ligga, om du känner här. Nej. Ja, men jag ser. det är inget kladd, känn bara. Men jag ser. Ja, jag känner ja, du känner så gör du. Sluta nu. Gör så. Känn. Så, du ska känna efteråt också. Vet du. Kladdigt. Det räcker att göra så här. Ena sidan. Och så får man vända på det då och så ta baksidan. Och insida. Där backarna går också givetvis, eller hur? Vad sa du? Varför var det där från början sa du? Kan du känna här nu hur det känns? Nu är de helt rena. Ja. Vad sa du innan? Att Varför var de där innan? Varför var det så? fettet. Ja. För om du har en järnklump Ja. och du ställer den ute, eller fuktigt miljö, då börjar den rosta med en gång. Aha. Ja, lägger du på fett då så gör du inte det va? Ja, det var så. Jag tänkte på, i och med att handbromsen var lite svag. Men den är av där. Nej, den är inte av. Uh-huh. I och med att handbromsen var lite svag. Den menar jag ju. Den är inte av, den ska se ut så. Bromsen går på där. Va? Det ser ut som att den har gått av. Då tänkte jag att vi ska justera den här bromsen.
Och så bara se vilket håll den går. Jag kommer inte ihåg det. Jag tror att den går neråt, har jag för mig. Jag gör så. Ja, det gör jag. Så kommer jag justera ner den nu på trumman. Den kanske går på ändå, det vet vi inte. Ja, det gör den. Den går på där. Men snälla Nicke, det är ingen avlastningsbänk. Då ska vi dra åt det hållet sen när vi ska justera upp den, eller hur? Så den är nedjusterad. Slänger på trumman. Och så ska vi slänga den rätt. Var hade vi bulten? Där hade vi den. Gör vi så här. Och tar även kopparpasta på den också, vet du. Alla bultar som kan... Då får ju nästa ägare får ju mycket lättare att ta isär det här, va? Och då kommer han säga: fan vad lätt alla bultar lossa och herregud, eller? Än att allting bara sitter, för det tar ju bara någon sekund att göra detta, va? Så innan jag slänger på alla grejer nu så tänkte jag att jag ska justera handbromsen på den. Vi säger att man inte har lyften. Ja. Ja, då får man tyvärr sitta på backen, va? Men det finns ett bra alternativ som jag såg för några år sedan. Jag vet inte om de har kvar det, med OK Q8 Kungsbacka typ. Ja, Där kan man hyra lift. just det. Och det var inte så dyrt. 60 spänn timmen eller någonting sånt där. Ja. Och då får du Du kommer ihåg när vi hade XC-liften där uppe och bytte minsann. turboröret där. Just det, och det var ju jättefin hand. Ja. Så det finns ju möjligheter, va? Du dör din telefon där snart. Då går du in och kollar om du hittar rullen där. Ja. Ska se då. Vi ska bonka på den lite så vi centrerar det här lite. Så. Vi får backarna och det är bra där. Då hittar vi rullen. Så börjar jag snurra upp backarna. Nu går ju backarna utåt så. Förstår du vad jag menar? Så vi får en jävligt bra handbroms så att bilprovningen kan säga någonting av det, va? De har ju klagat på det. Men den var ju på den här. Ja, fan, det var din bil. Ja, den fungerar. Ja, men vi gör det bra här ändå. Den här är jättebra här. Ja. Du bara snurra på här nu. Hoppas att snurra åt rätt håll här nu. Och så snurra åt fel håll. Och då är det. Du vet när man höll på här så det gick ju ryggmärgen, vet du. Jag snurrade åt fel håll. Och jag snurrat fast den där. Så. Just det, nu går de ut. Så. Ser du nu att den bara nypar där? Ser du? Bara blir truggare och truggare. Ser du, va? Drar vi lite till. Nu är det nästan fast. Ser du det? Släpper vi den. Lite grann. Och släpper den en kugg. Det kommer slita in sig. Lägger på lite där. Och släpper lite till där. Det var det hållet, var det. Det var det hållet, va? Det blir bra. Så. Ju mer ni justerar där, ju mer kommer handbromsen ta i början när ni drar då, va? Så att den går så jävla långt upp. Det känns lite tråkigt att sätta på en sån rostig sak. Ja, det andra som är så fint. Ja. Jaha, du menar så? Ja, det är lite tråkigt. Ja. Det kan jag tänka när du gör gräsklipparna ibland och sätter på någon så här fin snäckskalet. Eller snäckväxeln. Ja. Och så är allt annat helt sådär. De sätter ju också dit. Det är nummer 13 här. Bakom. Så. Då väljer jag att ta min lilla maskin. Vad tog den vägen då? Den ligger där uppe. Ja, den batteridrivna. Där låg den. Där. Nu ser du.
Och ser ju så jävla dåligt, va? Men du har glasögon på den. Så. Nu vet ju jag hur hårt den här drar. Så den här räcker för det här. Det är jag inte orolig för. Var noga när ni kör med de här lederna. Att ni har kontroll på det. För en sån kan flyga iväg och orsaka hjärnskada, rutskada. De kan flyga åt helvete, vet du. Om jag drar så, vet du. Ja, Så men bara drar de iväg, va? Och så den åker. Så. Då har vi klossarna. Då har de. Här ligger de. Då har vi bromsåket här då. Det vi ska göra nu, Rebecka, det är att trycka in den kolven. Max. Går det bra, Lennart? Todd? Gräsligt bra. Ja, bra. Jag har slut på energi. Vad sa du? Energin Det är vi med. Det är därför jag sitter nu. Nej, min energi har börjat. Min energi, den är görbra nu. jag har förtalat. Ja. Vad är batteriet? Det ligger på Alex bänk där. Där nere. Det är nog laddat och klart där. Titta här nu. Och se till så de kolvarna inte går trögt. För går de trögt så måste man smörja upp dem. Och det gjorde inte denna kolven. Och tryck sakta in nu. Så inte bara trycker in det jättefort. För att det funkar det med. Men problemet blir söligt. För att när du trycker in det så ökar vätskan i bromsoljebehållaren. Och trycker ni för hårt så kan ni spruta bromsvätska rätt i bilen. Så ser ni att bromsvätskan börjar sjunka i bilen. Så behöver det inte vara fel på det. Det kan vara klossarna som är slitna. Hänger du med, Becka? Jajamensan. Så är det. Och felet många gör, det är ju att oj, nu är bromsvätskan, lyser bromsvätskenivån. Så fyller de på det hela tiden då, va? Fast det är inte det som är felet. Felet är ju att bromsklossarna behöver bytas på bilen, va? Hänger du med? Ja. Det är bra att jag har kameran så här, för nu tittar du i kameran istället för att titta på mig. Ja. Det jag gör här nu, och jag tar alltid lite runt om här. Där kolven går då, va? Och så tar jag lite här. Runt om här. Pensel. Nej, den här penseln är perfekt. Oj. Ska vara lite sladdrig och sådär. Så. Jag är jättenöjd med det. Åket är färdigt. Då ska vi trycka in den i kolven. Här. Smack. Trycker vi in den. Perfekt. Tar vi nästa kloss. Tror du jag sköt iväg något på det, eller? Nej, jag skulle bara kolla för de här... Det är batteri. Nästa kloss sätter man ju där då. Hänger du med? Japp. Och sen tar man ju oket. Och sätter det där då. Så det är klart då. Eller? Sen tar man fjädern. Du kanske får massa kommentarer. Varför bytte du inte den hit och dit? Och jag byter dem när de är trasiga. Annars brukar de här fungera. Brukar aldrig vara några problem. In med den där. In med den där. Så. Det är samma ett recept. Kan man göra 1000 olika varianter av. Då har vi Eller maträtt menar jag. glidkolvarna. Vi vill också ha sig en liten smekning. Inte mycket, bara lite grann. Det räcker. Så. I med dem där. Samma den. Jag tänkte på din bilbäcka. Den hade ju ojämna bromsar bak. Jag tänkte vi gör likadant på den. Så får du... hon har ju en XC70 årsmodell 05 eller någonting sånt där. Och den är ju så jävla fin. Det kostar inte mycket de bilarna. Gått långt, men den är väldigt fräsch invändigt och utvändigt, eller hur?
Vad Men fan? ska du sälja dem som eper? Ja, Och jädra kan du få 50 lax för den. precis. Ja, du får nog mer. Ja. Men säljer du den som vanlig bil? Nej, då får man inte pengar för den. Sen drar den ju inte mycket heller. Jag menar på drar full ingenting. tank, du kommer över 100 mil med över den. 100 mil. Om Ja. jag kör. Ja, inte du kör. Och det är inte för att jag kör som en kärring, utan det är för att jag planerar min körning. Ja, inte precis. gasa, bromsa som... vi har räknat ut under varje tank i alla år att Nicke kommer 20 mil mindre på en tank än vad jag gör oavsett vilken bil. Så räkna ut det. Fy fan vad pengar. Du, jag tänkte på de här bultarna bakom här. Se till, kött in dem i maskin där så det blir gängras där. Kör in dem för hand först. Så ni verkligen ser att de går in. Det är viktigt. Klockan är över 5 så kollar jag. Hallå Mandis! Vad gör du? Vi håller på att byta bromsar bak på Volvon. Den nya. Vad filmar ni nu? Nu filmar vi så alla hör vad du säger. Kan du ringa mig om 1 minut för jag står i butiken. Jag vill prata med dig. Ja, bra, hej. Hej. Då ska vi se här. Nu ringer... Alltså, de är ju smarta barnen va? Ja, de är smarta som Ja, fan. De jag är... ringer riktigt mamma. För mamma säger alltid nej. Ja. Och sådär. Och så fjäskar vi lite för pappa. Så säger den kostar bara det. Vänta lite nu. Dra inte detta för hårt nu. Ni drar bara in dem och så lite till. Okej? För de är jävligt lätta att de kan gå av de här bultarna. Så, det räcker. Försök att dra dem för hand om ni är osäkra. Så inte dra sönder dem. För att drar ni sönder en sån bult, då blir det en jävla massa onödigt arbete. Och borra och grejer. Det är flera timmars jobb kan det bli va? Så. Ska du Dammplupparna har vi här för att det ska komma in massa skit. Tryck i dem. Finns det inga sådana, köp sådana och tryck i dem. Det är värt det. ringa? Ja, det kan ju inte kosta många kronor. Nej, klart det inte gör. Såg inga fel på dessa. Måste sitta fast på andra sidan. Hur... Ska vi pausa lite då så jag får ringa Amanda då? Ja, för att den här filmen är en bra film nu. Ja, bra. Yes. Så, då ska vi se här. Då har vi smackat. Hoppas alla är med på hur vi gjorde här nu. Jo, det är ganska lugnt och fint, eller? Ja. Ingen stress? Nej. Nej. Jag vet inte vad det kostar idag att lämna in det här. Men när jag hade verkstad, vi var ganska billiga då. Men det var därför alla kom till dig. Du hade att göra 24/7. Jo, det hade vi. Alltså, jag tycker det är bedrövligt. Jag menar, när man tittar på sådana här insider och outsider och allt vad det heter. De här. Vänta lite innan Jag måste bara låsa den så att det glider iväg. Ja, där alltså, de lurar liksom, sådana som inte kan. Jag tycker det är... Usch! Tvi! sådana finns det ju överallt. Smuts! Nu Är drar det? jag de här. Ja, det är tråkigt. Det är fruktansvärt. Jag menar, har du en mamma som jag går in. Jag fattar inte vad det ska kosta inte. Så säger de, det och det och det. Ja. Ner med sådana verkstäder! Ja. Det kanske du skulle ha till vintern. Vi lottar ut att du byter någons broms. Nej, Eller något. klipp. Jag vill inte... Alltså jag Nej, jag på. vet det. Men jag sa bara att... Du vet, jag började när jag var 17 på en bilverkstad i Lindome. när du hade krullig friss och... Hos Arne Lindome Bilvårdscentrum. Då jobbade jag där flera år åt honom. Och jag hoppas han tittar på detta. Jag älskar det där Arne. Det är du som har lärt mig i grunden med allt mekande. Till och med jag vet det. Och ser du på denna filmen, det var länge sedan vi pratade Arne, så jag har ingen aning om du tittar på oss, men om det är någon som känner Arne eller någonting så slå gärna i signal Arne. Så köttar vi lite skit. Det var roligt, han lärde mig allt. Allt från svetsning, alltså målning, byter skärmkanter, trösklar, kamremmar och allting. Och jag älskar ju jobbet där nere och älskar honom också va. Vi hade väldigt, väldigt kul. 7 började vi på morgonen, då satt jag längst in, han satt längst ut. Hans kaffe, du vet man gjorde så här med vev. Vad heter det, sån här pulverkaffe.
Så satt vi, japp, var det igång och så körde vi då va. Till slut så hade han ju sånt stort förtroende så han började ju ta lite ledigt och du vet, och kunde åka och göra ärende och jag meckade då va. Väldigt bra mentor. Han glömmer aldrig. Men var han PD bilservice också då? Nej, han öppnade ju eget sen och så. Han jobbade med sin pappa i Mölndal. Så han lämnar ju mycket grejer till oss och vi lämnar ju till honom då så du vet så här då. Okay. Så PD är också en trevlig kille. PD bilservice i Kungsbacka. Pålitlig kille, duktig kille. Jävligt duktig kille. Ja, fantastisk fru, Patricia. Ja. Hon du vet, hon städar verkstaden efteråt. Vet du. Du vet, du går in där och kan slicka på golvet. Du får inte en dammfläck emellan. Va? Det är bara, när man kommer in där, det är klinkes och det är så rent. Häftigt. Ja, det är grymt. Men så kan ju inte alla ha det. Nej, han är en lyx där va? Ska ni göra något i bilen och ni bor nära Kungsbacka så är det PD bilservice. Ja, de är jättebra. Det kan vi rekommendera starkt där va? Yep. Så jag tror jag flyttar över alla mina grejer på andra sidan. Men jag tror vi bryter det här. Ja. Vi vill ju bara lära ut det här och träff fast utanför. Nej, det här är jättebra. Det är lite roligt att göra något annorlunda ibland också då. Ja, men det gillar ju tittarna också. Fast jag gillar inte det här egentligen. Men ja, jag gillar inte heller filmen. sen är det lite roligare att mecka andras bilar. Sina egna bilar är lite bajs. Tycker jag. Ja, men vi är tacksamma att du alltid har gjort det under alla år. Vi har sparat så mycket tusenlappar. Ja, man gör det. Och jag menar, ganska många mammor får vi väl säga som du ändå har hjälpt genom åren. Och sådär. Alltså, det är en fantastisk gest. Jag måste säga någonting så att jag glömmer det. Om ni nu vågar på er detta själva, vilket jag tycker ni ska göra då. Det är bromsar, okej, det är farligt och ditt och detta. Men titta bara hur jag gör och dra bultar ordentligt så är det ingen fara. Men när ni hoppar in sen så får ni tänka på det att bromspedalen kommer gå i botten. För man ska pumpa. Kolvarna måste ut. Så gå in i bilen, pumpa försiktigt. Inte i botten utan pumpa hälften sådär. Tills ni känner att ni får tryck, då är det safe då. Och gärna ut på raksträcka, gör några kraftiga inbromsningar och så se hur det funkar. Med nya skivor och belägg och sådär så är bromsarna lite bösiga de första timmarna. Men sen så börjar de att bromsa riktigt igen då va. Skivor och klossar måste slitas ihop då va. Så är det. Men vi nöjer oss så här då. Då ska du göra en short som du tror att du gjorde. Ska du inte fråga mig nu vad jag ska fortsätta när du ska åka hem då? Ja, men jag ska göra likadant på andra sidan. Min arbetsdag är inte slut. Nej. Jag ska hämta barn i Kungsbacka. Ja, ska köra deras kompisar hem. Ja. Sen ska jag hem och redigera filmer. Ja, jag fattar det. Något du måste vänta på när jag åker hem. Det är när jag skär ner andra sidan med vinkelkapen. Jag vill inte skära själv. Fall det tar eld bakom mig eller någonting. Ja, och jag ska springa som... Nej, men jag vill bara att du vakar med mig. För man ska aldrig stå med det själv riktigt. Nej, jag vet. Men sen ligger hemnycklarna i den bilen också. I denna? Ja. Ja, då får du vänta till jag hissar ner den. Jag hissar inte ner den nu. Det finns inte möjlighet. Kan ju du hämta barnen sen då så kan jag åka direkt hem. Den här liften alltså, den är bra alltså. Den lyfter så jävla högt vet du. Och det är inte många sådana här liftar som gör det va? Jag tänkte så här... Hur ska du få ordning på låssystemet då? Ja, men jag tänkte så här. När den ändå står här nu så byter jag krängshämmare på andra sidan. Ja. Bromsarna på andra sidan. Sen det är besiktningsgrejerna. Ja. Vi köpte den när det var 5-2 på eller någonting så där. Tänkte jag, då är det en kille som vill sälja den. Han kan inte göra ordning det själv eller någonting. Så han vi fick orkar den inte till slut. Ja, vi fick det billigare då va. Så jag ska göra ordning tvåorna, det är bara lite belysningslampor. Sen tänkte jag byta olja, filter, tändstift, luftfilter. Servar upp den lite grann. Och så ska jag laga varför torkaren inte går där bak. Det är säkert kablarna uppe i luckan. De här dörrarna funkar inte att låsa bak där. Kan vara något i här eller någon säkring eller någonting sånt där. Och så har jag lite andra smågrejer jag ska fixa. Buckla. Det är bara en buckla, den ska jag banka ut. Jag kommer få den jättefin, jag kommer inte se den ens. Och sen ska den här stripesats. Ja, så ska vi ha den. Jag tänkte ju så här. Det är perfekt att ha här Alex. Han kör ju som en liten kärring liksom. Jag har precis fått körkort och grejer och du vet, backa på lite grejer och lite grejer. Det har jag gjort massvis med gånger. Så det är perfekt med den här, eller? En gammal V70 som är slitstark och han kan Ja, men det är ju sådana här bilar man ska ha när man har precis han kan stöta på lite grejer hit och dit.
Jag ska visa hur högt Han den kommer går. aldrig erkänna det ändå. Kan du kolla så att jag krossar taket om du ställer det där borta? Vad är det du ska göra då? Vadå, ser du inte det själv? Den går ju inte så långt upp. Inte långt upp. Jaha. Jo, det gör den. Hur långt har du kvar? Nej, det var jättelångt kvar. Ja, okej. Ja, den går ju, jag kan krossa hela taket. Den går ju upp hit, vet du. Så det är bra. Jag vågar inte riktigt veta varför. Jag har sånt jävla bakhäng på den. Den skulle längre fram, vet du. Men bara för bänken tar ju i här, va? Jag har skrattat om den här. Hade du skrattat då? Ja, jag är så trött så tyvärr hade jag nog lagt mig ner på golvet och kissat på mig av skratt. Ja. Förlåt. Nej, men vi gör så här. Hoppas ni tyckte detta var kul. Hoppas ni tyckte att det var lärorikt. Skriv gärna att ni bytte era bromsar. Tack för hjälpen. Skriv bytte krängningshämmare och allting då, va? Och det hade varit kul att veta om ni gör samma som vi lite grann. Att vi verkligen känner att vi hjälper er. Jag tänkte jag ska byta kameran på denna också en dag. Det kanske vi också kan ta. Nu är det något som är bättre. Ja. Så tack som fan för alla fina kommentarer. Tack för att ni finns. Och ni vill följa oss. Och att ni följer Den här oss. tokiga familjen. Det finns hypning under. Ni kan trycka om ni tycker om den här filmen speciellt. Kan ni hypa 2-3 gånger i veckan på en film? Eller 3 för gånger kan man det göra. gör att YouTube får ett meddelande till sig. Oj, vi måste lägga på turbo på den. Vi måste visa den ännu mer. Folk gillar den filmen. Hypa, dela och prenumerera. Vänta, Det är gratis. Så vad är det? så ska jag visa. Min telefon kan jag visa. Ja, det kan vi göra. Filma inte mig nu utan filma bara min telefon. Om vi gör så Ja, här. vi kör det. Ja, vi får ta fram det. Ja. Så Så. man är lite mösig nu, men ett par timmar till klarar jag här i alla fall. Det är gött att få det gjort också. Ibland känner man orkar inte, men Bara byta konto. det är bara att bita ihop. Eller hur? Så. Och Ja, så vi ser går jag. in och söker på gräsklipparmannen här nu då. Ej, det här. Gräsklipparmannen. Och så går vi in på den kommer det, ja det är dagens film. Så går man hit och så står det kommentarer här. Men så gör man så här. Men herregud, bara för att jag ska visa här nu. Man trycker. Varför kan jag inte göra det? Det kanske är för att den filmen inte har gått igång riktigt än. Du har ju en plupp där, vad är det? Nej men alltså, vänta lite. Hype, förlåt. Ja, men man gör ska om det kunna då. göra det där. Du gör om det, det är de 3 strecken Ja, där. det är de Mattias. 3 strecken. Förlåt, fast man, det är inte så jag ska göra. Det finns någon som heter Hype där nere. Så kommer den upp. Det var den jag ville. Så står det resultattavla. Varför tack till mig? Jag sa tack till dig. Och så... Nej. Nej, Ja, vänta lite. Vad är det för frågan om? Vad fasiken vad är det för frågan om? Så säger man inte. Vänta lite. Jag säger det. Jag tar en annan film. Förlåt, jag ber så hemskt mycket om Ta den ursäkt att jag är husgården så här då. jävla värdelös. Så, vi går in här. Och så visa kanal. En annan film då. Ja, jag tar den som var igår. Där. Mm. Så. Här. Och så gör jag så. Hype. Ja. Och där står det hype. Jag vet inte varför det inte gick. Så, nu har jag hypat. Ja. Så tar vi nästa film. Så går jag in där. Och så gör jag så. Och så står det, oj jävlar på hypningar. Så tar jag hypa. Så hypar man. Håll där nu. Så hypar man. Hypar inte du våra egna filmer? Ja, men jag har inte varit inne i företag. Ja, men det är... Jo, men man får bara hypa 3 i veckan. 3 gånger. Så jag kan gå in och hypa en till om ni har missat till mig. Där. Så svep den. Tryck på hype. Titta, där står det. Du har hypat 3 gånger den här veckan. Så då kan man inte göra det mer. Men snälla gå in och hypa. Vi ber er. Så är ni gulliga. Jo, gå in på fredagens film också. Snacka om det här laget. Där kan ni vinna det här sättet. Och där har jag faktiskt bestämt att det är ett av det kvinnliga könet som ska få den.
Och ja, en kvinnlig kön. Sen har vi här alla dessa delar. Plus de 52 där. Kan ni också vinna. Så gå in på fredagens film som sändes i fredags. Så är ni med i utlottningen. Ja. Ja. Vi gör så att vi säger så länge så får jag köra på andra sidan. Ja. Så ha det bäst nu. Vi älskar er allihopa. Kram på er alla så hörs och ses vi. Ha det gött. Hej. I en verkstad i Fjärås där gnistorna slår står gräsklipparmannen sen 35 år. Skruvar och händer med olja och stål. Vi lagar det mesta, det är liksom vårt mål. Motorn den hostar, kniven går snett, men vi vet exakt hur man får allt rätt. Från gammalt trådtjänare till nyaste snitt. Vi ger maskinerna livet tillbaks igen mitt i ett snitt. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Gräsklippare, motorsågar, vi har gjort det här i år. Trimmer så högt tryck, inget känns för svårt. Med 35 års erfarenhet, ja det sitter hårt. Hull, hull, hull. Ja det sitter hårt. Hull, hull, hull. Motorsågen skriker men kedjan är slö. Vi filar och fixar tills den sjunger igen. Jo, trimmen den vägrar, vill inte starta alls. Men vi känner ljudet, det sitter i hals. Högt tryck, spetten tappar tryck och mod. Men vi skruvar lugnt, vi vet vad vi gör helt god. Här stressar vi inte, tar det steg för steg. För kunskap slår alltid igen vägarnas väg. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Verktyg, maskiner, sånt andra ger upp på ett år. Från vila till verkstad, från proffs till amatör. Vi får maskiner att leva, det är det vi gör. Hull, hull, hull. Det är det vi gör. Hull, hull, hull. Vi startar en YouTube-kanal mest för skoj. Tänkte några klipp, det blir väl lite stoj. Men plötsligt exploderar både visningar och ord. Kommentarer, feedback, folk över hela vår jord. Ni lär oss, ni hjälper, fortsätt som ni gör. Det värmer mer än man någonsin kan tro eller bör. Så kameran rullar bland skruv och bensin. Verkstad och vardag, helt utan maskin. Fasad, jag menar det. Det handlar inte bara om muttrar och ljud. Det handlar om yrkesstolthet, respekt och mod. Att visa hur saker funkar på riktigt som förr. Inte bara byta utan förstå varför. Sista refrängen! Gräsklipparmannen i Fjärås, vi står kvar än idag. Med händer som kan och ett jävlar anamma lag. 35 år i verkstadens ljus. Från första start till sista skruv. Det här är vårt hus. Det här är vårt hus. Så om din maskin ger upp och säger nej, du vet vad du ska. Kom till oss, till mig. Gräsklipparmannen i Fjärås, ja det blir reparationer, passion och lite jord.